Det var riktigt kul. Jag bestämde mig för att öppna offensivt och jag körde på hårt från början. Och sen skulle jag få se hur långt det räcker, ifall jag dör eller ifall jag orkar hända i mål. Alltså varje år sedan jag var första års junior har jag tagit sådana enorma kliv som man har knappt hunnit smälta det som har hänt året innan någon ny framgång har kommit. Jag tar mig mössan och bygar. Vilken uppvisning. Tack så mycket. Det var nästan lite tuffare än vad jag trodde. Det var inte pigga ben som tog sig över mållinjen. Det känns som tomt att det är över. Man har laddat för det här en hel vecka. Men så en enorm glädje att det höll hela vägen. Va? Vad gör ni här? Hej! Hur stolt är man som pappa en sån här då? Ja, det finns inte ord att beskriva. Ja, det är oerhört samma känslor det här nu. Hon har inte vetat att jag kommer hit. Att hon ska vara i sitt livsform när hon står på startlinjen på OS. Grymt bra, där! Är det här du ska ta OS-medaljen? Jag vill inte prata om några medaljer. Tvåans växel uppför. Det är då jag är stark. Hur stor som helst. Jag inte fattar än. För ett glädjevrål. Ja! Ja, jag är väldigt stolt över den. Den hänger väldigt fint runt nacken just nu. Den har varit väldigt efterlängtad och jag har haft tron att jag har kapaciteten om bara allt stämmer just den dagen och jag får åka på fina skidor och dagsformen finns där. Att jag ska kunna vara med och kriga.